ma poi in terme. Bra, dice bra. Bra, bra. Atta den där, atta kör på henne. Nu kommer här emellan. Oh, oh, oh. Bra, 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 bra. Ja, jättefint. Vitsi vad du kör bra. Var är Iske? Iske kommer när man kom. Där var han. Wow! Wow! Hej, du vinner! Nu, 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 nu. Hur ska det gå på oss? Oh. Det är som Kimi Räikkönen, hej. Oj, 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 bra! Var är Iske? Här kommer Iskel.